bara trumma på 15 kilometer. Nu må vi nästan ta över här Ida, för nu är Paul Goldberg inne på upplöpet. Får vi se om avslutningen är god nog. Han hade 14 sekunder på Poltoranin och han klarar väl att öka lite. Poltoranin har avslutat klart bäst och han har får seger nu. Paul Goldberg på distansen här på Lillehammer håller det. Han håller i alla fall avstånd till Poltoranin och han smiler. Han ska vara så förnöjd, så får han bara vänta någon meget spännande minuter här, så får han se om det är nog till seger. Ja, han står sist rund väldigt bra på Goldberg här. Det kan vara hans stora genombrott. Det luktar en seger nu för Paul Goldberg. Oj oj oj.